det är en ganska liten klubb ändå som de spelar på. Det kanske tar 2000 pers max. Max, alltså, jag tror nästan det är typ 500 pers som kanske, eller max 2000. Eller 1000. Nej, 2000 pers tror jag max det är. Så bara ser man så här. Ser man här, de var ju världens hela typ rigg, alltså typ. Så bara ser man de här händerna går upp så här. De har ju så här stora marschalådor och så. Så bara ser man den här. Bara ser man så här, händerna går upp och så här. Skit hemma. Så bara. Så kommer det här, vet du, typ fel dagkuvet upp, vet du. Bara res och står här. Alltså det är bara att se, alltså det är ju typ dumt. Så bara går den här. Jävla bra.